Då står jag på First Class Gym och pratar med Staffan från Lokala Hjälpen. Kan inte du berätta, Staffan, vad är Lokala Hjälpen och vad kommer hända här den 28 oktober? Vi på Lokala Hjälpen är ju en organisation där vi har vår så kallade mission om att hjälpa de som hjälper. Så vi försöker stötta lokala välgörenhets- och hjälporganisationer här i Västerås att göra aktiviteter och samla in pengar och kanske synliggöra behovet som finns och det fina jobb som många av de här gör. Och det gör alltså att vi både kan hjälpa till handgripligen med projekt och installera luftvärmepumpar eller låna ut lokaler. Men det betyder också att vi kan göra aktiviteter där vi kan ta betalt och där pengarna då går oavkortat 100% till behövande organisationer som i sin tur då hjälper västeråsare som kanske inte har det så bra. Och First Class är ju en av våra medlemmar. Vi har 250 företag som är med i vår organisation och på olika sätt ställer upp och hjälper till. Och i det här fallet så pratade vi med First Class om att ha en träningsdag och vi har kallat den för träning för alla. Och då får vi låna deras lokaler under 6 timmar. Vi kommer att köra ett stort antal pass och där vi alltså kan ta betalt per pass och vi skapar då pengar. Kan inte du berätta varför ni är med och skapar den här fina välgörenhetsdagen? Ja, alltså vi fick frågan från Lokala Hjälpen, Staffan, som vi är medlem i. Vilken underbar organisation. Och då var det liksom självklart för oss att ja, det här vill vi göra. Det är självklart för oss att ja, alla ska ha möjlighet att träna och få röra på sig. Och den här dagen är för alla. Vi kommer ha massor av olika aktiviteter, de som funkar för äldre, yngre, skador, allt möjligt. Berätta lite mer, vad är det för olika aktiviteter som händer under dagen? Det kommer vara yoga, dans, det kommer vara föredrag. Vi kommer ha Elin Cederos här som kommer köra lite boxning, spinningpass, diskokänsla. Vi kommer ha barnaktiviteter, familjebootcamp och ja, allt möjligt kommer det vara. Elin Cederos kunde inte vara med, men jag har en annan världsmästare som jag ska stå och prata med, Mikael Malmer. Kan inte du berätta, Mikael, vad betyder den här aktiviteten för eran organisation? Det betyder jättemycket att man kan få röra på sig. Och det är viktigt med hälsa. Bra att röra på sig. Man mår mycket bättre. Träningen för min del är att man mår bättre. Behöver inte äta så mycket medicin och så får man se hela världen. Det är roliga gäng. En familjbil, kompisar, andra länder. Har det roligt. Och du, vad tränar du för? Jag kör judo. Vi konståkning kör. Ja, men träning är ju bra och vi är ju ett gäng mogna män som tränar tillsammans i någonting som vi kallar för Morning Club. Och vi märker ju själva hur viktigt det är med träning. Och när vi då tittar på målgruppen med barn och unga med funktionsvariationer så ser vi ju att även där är det jätteviktigt. Också den här sammanhanget och att man kan göra saker tillsammans. Så att vi kommer att ha ett antal pass. Vi kommer ha kändisar som Elin Cederos, vår eminenta boxningstjej. Och vi kommer att ha VSKs guldtränare Micke Karlsson att köra pass. Vi kommer att ha en golfsammi, Ekholm, en golfprofil som kommer att ha speciell träning och coachning och tankesätt när det gäller för golfspelare. Vi kommer att ha Alexander eller Alex Tyngre Danielsson som kommer att ha marklyftsseminarium. Vi kommer att ha massor med andra pass och vi kommer dessutom att till och med gubben Brav har blivit framlockad och hålla ett spinningpass med gamla disco och popdängor här då. Så att det blir en stor variation. Alla kan träna utefter sin egen förmåga.
Och liksom så här. Så att vi kallar projektet eller dagen träning för alla, och det är precis vad det kommer att bli. Och till sist, vad lyssnar du själv på för musik när du tränar? Jag är lite allätare. Så något som ger mig energi, lite pump så att säga. Inte så, inget specifikt så. Jag brukar lyssna mycket på talböcker. Så det, så talböcker mest. Ja du, det är ju faktiskt lite olika. Nu ska jag hålla spinningpass och då blir det kanske lite fel att säga att när jag är ute och går så lyssnar jag nästan uteslutande på ljudböcker. Då tappar man bort sig lite. Men när vi tränar här så är det ju mycket, alltså taktfast musik. Det kan vara pop, det kan vara disco, det kan vara hårdrock om det är så. Men det ska vara taktfast musik som liksom gör att man kommer in i något slags mod. Och sen är det både gammalt och nytt. Så jag är väl, så länge takten är med, sen kan det vara i princip vad som helst. Tack så mycket. Tack.